Zink. Ja, duktig aldrig, det är zink. Detta är zink. Platt Pluto. Ja, redig aldrig. Goa Golden Doodle. Detta är platt Pluto. Duktig hund. Kossa Pip. Kossa Pip. Duktig hund. Redig valg. Det är Kossa Pip. Detta är Kossa Pip. Duktig valg. Enhörningen. Duktig valg. Det är enhörningen. Goa Golden Doodle. Detta är enhörningen. Redig valg. Halvapan. Duktig Ali, det är halvapan. God hund, ja, redig bäls är halvapan. Detta är halvapan. Svampkopf. Duktig hund, det är svampkopf. Redig Ali, duktig hund. Detta är svampkopf. Ludde. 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 Duktig hund. Det är Ludde. Redig bebis. Detta är Ludde. Duktig Ali. Duktig Ali. Ja, detta är Ludde. Agda. Duktig Bobbe. Det är Agda. Duktig hund. Detta är Agda. Brutus. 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 Ja, duktig Ali, det är Brutus. Duktig hund. Detta är Brutus. Duktig hund. Detta är Brutus. Ali. Bo. Bo. Ali, bo. Ali, bo. Bo. Ja, duktig hund. Det är bo. Det är bo. Duktig hund. Goa Golden Doodle.